Yo, what's going on, guys? It's Akta here. Just want some feedback here. Tell me if the sound is good in the comments, if you think so, or if it's really bad, or if it's okay. I mean, I expect okay. I don't really expect bad, but if you think it's really bad, just leave a comment, and I'll see you guys next time. I'm trying to get some commentaries up, so yeah. Feedback, people. Kan folk sluta gråta, fan, jag sprutar snor på dem snart. En gång till, vad sa du? Sprutar snor på dem. Ja. Ja, leverans genom koden. Fan, oh, nice. Den börjar precis. Vad vill du? I need a taco. Gör det själv, verkligen. Och stäng fönstret. Jag har mig själv att skylla lite grann eftersom att vi hade Blackbird. Ja. Bara stod där och glodde, gjorde det. Oh, granat of the year 2012. Kanske kan ge mig lite cover fire. I'm going in. Shit. Woohoo. I'm going in. Där du det där i. La la la. Shit. Igen har de defusen. Nej, Tommy är så jävla körde nu. What? Jag tog dirr alltså. På min skärm. Vadå, poff, tog. Vad ska jag hitta på nu då? Fan, vet du. Jävlar, granat express. Granata. Hej, sprängdes ni båda två. Vad tråkigt. Släppte man på att planta det alltså. Vad sa du? Vad snyggt, de är på att planta det. De små bögarna. Ja. Det är därför jag älskar den där bilen där i början när man ska... ...hålla skiten. Jag skiter i A, jag... Yeah. Jag tar A. Aha, I get fucked over. Ja, han går inte med det där. Han har inte bara sköt på mig. Kan ni ner i mitten nu så att ah, left again. Fuck you, you fucking ass. Ass bitches. Nope. Ah, random granater över kartan. Det har satt bra. Han lättnar gammet. Alla lyder. Han lättnar också. Någon ska de gråta nu, eller? Grotish. Growth for me. Growth for me. Oh shit. Growth for me, please. Please do a growth for me.